Sen jordbävningen 2015 i Nepal har SOS Barnbyar upplevt ett enormt ökat behov av hjälp. Följ sex välkända och engagerade personer göra allt för att hjälpa fler barn. Om en människa gör en grej för ett barn, då kanske vi är någonstans på väg. Så kom igen liksom. En resa fylld av glädje, sorg och hopp.